Svenska med Victoria. Hej! Jag sa tidigare att jag kommer ha gäster i podden. Och poddens allra första gäst är min mamma. Mamma, vill du säga hej till alla lyssnare? Hej alla lyssnare. Jag är mamma till Victoria. Hon vill att jag ska berätta en historia för er som inte är så rolig egentligen. Men det hände en sak när jag en dag skulle steka köttfärsbiffar. Jag satte på ugnen och hade färdiga köttfärsbiffar som jag skulle stoppa i ugnen. Jag hade ugnen inställd på 200 grader och jag stoppade in köttet i ugnen. Efter en liten stund så upptäckte jag att det började brinna i ugnen. Fettet på köttet började brinna. Och jag fick bråttom att öppna ugnen. Och jag öppnade ugnen och tog med mina bara händer ut den varma plåten som köttet låg på. Utan att tänka mig för. Och så ställde jag ner plåten på ugnsluckan. Hänger ni med? Min mamma fick panik när hon såg att det brinner i ugnen. Det är eld i ugnen. Så hon öppnar ugnen fort, tar ut plåten som köttet ligger på med sina händer. För det brinner, köttet måste ut. Hon tänkte inte på att ha grytvantar på sig. Hon tänkte inte på att skydda händerna. Jag kom plötsligt på att så gör man inte. Utan man låter plåten var kvar med köttet i ugnen och har ugnen stängd, då slutar det ju att brinna. Men det tänkte inte jag på förrän det var för sent. Alltså, om det börjar brinna i ugnen ska man inte ta ut maten. Man låter luckan vara stängd och man stänger av ugnen. Men i paniken tänkte inte min mamma på det. Vill du ha transkriptet till det här och alla tidigare avsnitt så finns det på min Patreon, Easy Swedish with Victoria. Det är tack vare mina patrons jag kan fortsätta att göra den här podden. Tack så mycket. Så jag tog alltså plåten och stoppade in den i ugnen igen med mina bara händer. Och vad händer då? Då bränner man sig naturligtvis. Och det såg jag att jag gjorde. Jag såg att det började bli rött på fingrarna och
När jag tittade på mina fingrar så såg jag att köttet var borta på flera av mina fingertoppar och ovanpå fingrarna. Och jag såg ända ner till benet på tre av mina fingrar. Och jag snabbt som 17 gick jag fram till kallvattnet och skruvade på kallt vatten och stod där och spolade kallt vatten hela tiden. Sen fick vi åka direkt till sjukhuset där de kunde pyssla om mig. Att pyssla om, att ta hand om, att bandagera och tvätta såret i det här fallet. De bestämde att jag skulle få gå en lång tid med plasthandskar. Jag såg att fingrarna började svälla upp och speciellt tummarna. Det blev stora blåsor på nästan alla fingrarna. Att svälla upp, att bli större. Fingrarna blev större och större. De svällde upp. När jag kom hem igen så kunde jag inte göra någonting själv, för att tummarna och de andra fingrarna var så stora och svullna. Och jag kunde inte göra någonting själv eftersom jag hade plastpåsar på händerna. Hon kunde inte göra någonting själv. Hon behövde hjälp från andra personer, från sin man exempelvis. Jag kunde inte äta själv. Jag kunde inte hålla i en gaffel. Jag kunde inte gå på toaletten själv. Jag kunde inte duscha själv, utan jag måste ha hjälp med allting. Det var hemskt. Så min stackars pappa var tvungen att mata min mamma med mat. Han fick duscha henne och han fick hjälpa henne när hon måste gå på toa. Jag tycker faktiskt synd om båda mina föräldrar i den situationen. Jag hade några saker på jobbet jag måste göra. Men jag kom inte ut ur huset för att jag kunde inte låsa upp dörren på grund av mina skadade fingrar. Så mina arbetskamrater fick komma och jag fick kasta ut nycklarna genom fönstren och de fick låsa upp utifrån med nyckeln för att komma in till mig. Och min stackars mamma behövde ha de här plasthandskarna i en månad. I 4 veckor behövde hon hjälp
från min pappa att äta och duscha och allt egentligen. Och det var det. Eller hade du något mer att säga? Nej, det har jag inte. Det räcker med elände. Och då tänker jag att vi tackar min mamma för att hon kom och berättade en historia för oss. Tack mamma! Tack för att jag fick vara med. Mm. Och det var allt för denna vecka. Vi hörs. Så man får grillning uppifrån? Nej, det blir komplicerat. Det var det. Vad kommer du säga härnäst? Att jag tog upp den igen. Jag tog upp plåten med fingrarna igen. Tänk på kort. Victoria.